still have to do this too, Trixie. Det känns lite riskigt med den ljusen. Ja! Vad säger som att vi försöker få han att komma hit? Alltså det är en väldigt bra idé. Tomten, kom! Tomten, kom! Vi! Kolla i ditt rum. Vilket? Kolla där borta. Ah, vem är det? Du vill titta! Titta kolla, här! Kolla i det fönstret. Kolla. Nej men, han kom på spark. Ser du Vilma? Ser du han? Nej men Maria, kom då! Nej, han kör förbi. Vinka till tomten. Men undrar var han skulle någonstans då? Han kanske ska verkligen i våra trakter. Han verkar vara någonstans här i vår gata. Annars har han nog krassat. Nerför en blombacke. Men det var nog sant att han... Vad väntar vi på, Vilma? Han är i våra trakter. Han är på gatan. Han har åkt förbi huset. Maria, kom! Nej, men det var tomten! Nej, men hej, tomten! Jag hörde att det finns massa snälla barn. Ja, men det gör det. Ja, ska det finnas en ska vi synas, jag tänker, så många barn. En Maria och en Vilma. Och så var det ett litet underverk också, stämmer det? Ja, en liten lova har vi här. En litet underverk har jag också. Trevligt! Jag har lite julklappar här. Jag har varit borta hos några barn här borta som var väldigt trevliga. Och nu är det eran tid. Jag har varit i Afrika och då höll jag på att svettas. Nu tänker du att det måste vara varmt med ditt långa skägg. Ja, det hör är varmt och den hör är varmt. Ja. Allt är bara, jag bor ju i Nordpolen, där är det kallt och ska vara mycket kallt. Men i Afrika, oj. Har ni varit i Afrika? Nej. Aldrig. Nej. Det behöver vi inte åka dit, det är nästan för varmt. Ja, oh, det är det. Hejdå, tomten! Hejdå, tomten! Undrar hur han orkar så barka i så mycket. Ja, men vad tyckte du om tomtens shorts som man skulle ha i Afrika? Varför behöver han så?